Idag har regeringen ett mycket viktigt besked att ge. Och det är att vi vill införa ett högkostnadsskydd för de höga elpriserna. I vintras fick många människor en chock när elräkningen kom. Elpriserna har ju legat högt sedan förra hösten och i grunden ligger naturligtvis Rysslands brutala invasion av Ukraina som chockat en hel värld. Men sanningen är ju den att Rysslands agerande på energimarknaden startade långt före kriget. Kriget har skapat ett enormt mänskligt lidande på plats i Ukraina. Och vi från svensk sida kommer fortsätta stötta Ukraina med full kraft, både militärt och finansiellt. Det är viktigt för Sverige och svenska folket att Ryssland inte vinner kriget. Men Rysslands agerande har ju också ökat den ekonomiska osäkerheten i hela världen. EU har drabbats hårt av prisökningar på el, gas, drivmedel och andra varor. Och många människor runt om i Europa har tvingats lära sig ordet Putin-priser och fått familjens ekonomi begränsad på grund av de höga priserna. Vad gäller energisektorn så är ju faktum det att vi har något som i det närmaste liknar en krigsekonomi. Vi har el- och gaspriser på en nivå som vi aldrig har sett tidigare. Och det här är någonting som jag diskuterade med Tysklands förbundskansler Scholz igår, där ju Tyskland inte minst är ett land som är väldigt hårt drabbad. Många tyskar är oroliga över situationen och undrar hur vintern kommer bli. Och Putinpriserna drabbar ju också många svenska familjers plånböcker. Både husägare och företagare får ont i magen när de tänker på elräkningen inför vintern. Pensionärer och barnfamiljer undrar hur de ska få ihop ekonomin. Och sen i vintras har priserna fortsatt att fluktuera och stundtals legat mycket högt. Det har vi också sett exempel på nu under sommaren. Inte minst i de södra delarna av vårt land så drabbas många människor hårt och känner oro inför vintern. Idag kom också rapporter om att elpriserna når nya rekordnivåer. Så för att sammanfatta läget i en mening, det är mycket allvarligt. Och vårt budskap är tydligt. Vi kommer inte tillåta Putin hålla svenska hushåll och svenska företag gisslan. Ingen ansvarsfull politiker kan lova att kompensera för varje prishöjning som följer av det fasansfulla kriget. Det skulle ju bara driva upp priserna ännu mer och riskera ännu högre räntor på människors bostadslån. Men svenska folket ska känna trygghet att vi kommer stötta hushåll och företag, och särskilt de som drabbas hårdast. Vi visade att vi menade allvar med det här när vi genomförde elpriskompensationen i vintras som gick till hårt drabbade hushåll. En kompensation som ju då kunde uppgå till 7000 kronor i månaden. Nej, 7000 kronor. Och det var ett viktigt besked då för att lugna ekonomisk oro. Men idag så kan regeringen ge ett lika viktigt, kanske än viktigare besked. Vi vill införa ett högkostnadspris för elpriser. Och där handlar det om minst 30 miljarder i återbäring till hushållen. Och detta ska ske så fort det är praktiskt möjligt. Och ju högre elpriserna blir, desto större belopp kommer det att handla om. Det här är ett helt nytt sätt att tänka, och bakgrunden är att marknaden är inte skapad för såna här extrema situationer som vi har just nu. Det är ett högkostnadsskydd som innebär ungefär 3 gånger så mycket som förra årets elpriskompensation, den som betalades ut i vintras också. Dubbelt så mycket som det som Moderaterna har talat om, och det är naturligtvis ett mycket viktigt besked till alla de som oroar sig över hur hushållskalkylen ska gå ihop. Och rent konkret så innebär det att de så kallade flaskhalsintäkterna som kommer in till Svenska kraftnät ska återföras till de som betalat och kommer betala dem genom återbäring, sänkta priser eller motköp. Jag vill också vara tydlig i mitt besked till Sveriges företagare. De höga elpriserna drabbar inte bara hushåll utan leder också till svårigheter för industri och andra företag.
Och de senaste åren har ju Sverige visat sin potential som industrination när vi använt vårt djupa tekniska kunnande för att driva på klimatomställningen. Genom att gå före har vi lyckats göra en insats inte bara för klimatet när vi exporterar klimatsmarta lösningar utan också för tillväxten och jobben i vårt land. För det skapar ju jobb nu när vi tillverkar fossilfritt stål, bygger elbilar eller nedlagda industrier istället blir till batterifabriker. Det handlar ju om tusentals jobb runt om i vårt land. Och för att den utvecklingen ska fortsätta så krävs det också en politik som säkerställer att industrin inte lamslås av höga elpriser. Så därför kommer även företag att kunna få ta del av ett högkostnadsskydd som vi nu går fram med. Och totalt innebär det här högkostnadsskyddet för elpriset att det kommer uppgå till sammantaget ungefär 60 miljarder kronor. Det här är ett mycket viktigt besked, inte minst eftersom förslag från oppositionen just snurrat runt i samhällsdiskussionen nu har ignorerat företagens behov.